mot start- och målrakan. Redan, och så svänger han bara in. Exakt, vi ser redan i princip innan när Fredriksson kommer in i bild skulle han redan ha lagt sig till vänster, visa tydligt, jag går in i depå nu och tar mitt straff. Jag har fått en svart flagg och det är inte Erik med på. Och det kan jag förstå, han gör lite sent Fredriksson. Den tar det tvärstopp när han kommer ut i gruset och bilen börjar rulla. Ja, på sladd med en sån bil ute i gruset som är lite mjuk. Det gör att däckarna liksom gräver ner sig direkt och tar tag och bilen välter direkt.